Det handlar väl om dig, va? Göran Löfgren står det. Nej, men ärligt talat, står det inte Göran Löfgren där? Känner du inte igen den här rättegången? BPA, ett fackligt fiasko. Och nu kan du hålla undan miljoner till sig själv. Och sen ska vi gå rätt ner skiten. Totalt. OS i Sverige. Bara att hålla drömmen vid liv kostar miljoner. Vi gjorde väl av med 18 miljoner, det var det sista kampanjen. Det var bättre att köpa varsin Volvo 760 och skicka till var och en av dem och inte gjort ett dugg med. Du tror att det hade gjort större nytta? Ja, i varje fall hade det inte varit någon skillnad som det utvecklade sig. Våldtagna, torterade och förföljda. Fyra familjeöden där den svenska humaniteten tagit slut. BPA som fackföreningsägt företag är numera historia. Byggnadsarbetarförbundet har sålt till ett privat byggbolag. Och tusentals jobbare sparkas nu och får leva på A-kassa. Samtidigt har vi ju läst om hur BPA-direktörer har fått stora fallskärmsavtal. Men vi ska berätta om andra historier. Om hur direktörer har skaffat sig andra fördelar och förmåner i detta arbetarrörelseägda företag. Ingen har väl kunnat undgå att märka OS-festen som pågår i Lillehammer. Men festen och medaljerna har en baksida. Den ekonomiska smällen för de norska skattebetalarna. Minst 5 miljarder väntas förlusten bli. Men det tycks inte avskräcka de svenskar som drömmer om OS i Östersund och i Stockholm. Där har miljonrullningen redan börjat.